Hei, hei, bloggen. Her jeg igjen. Rydelse. Jeg tenkte svare på Gideløs spørsmål, som hun har skrivet til meg. Jeg ble jätteglad, for jeg hadde som sagt tråkigt. Hun frågade vad mina barn heter. Och mina barn heter Cassandra och Lukas. Cassandra blir 5 och Lukas blir 2. Hon undrar om jag håller på med någon sport. Och i så fall vilken. Jag har dansat i 8 år. Slutade lite efter jag fick barn tyvärr. Men jag har dansat i 8 år. Hon frågade vad jag söker för slags jobb. Jag söker allmänhet alla jobben. Men jag är utbildad till undersköterska med inriktning psykiatri. För jag vill bli psykiatriker. Hon undrar hur jag är som person, om jag är ordningsam eller det får vara stökigt. Jag kan väl inte säga att jag är jätteordningsam, samtidigt som jag inte vill ha jättestökigt runt omkring mig. Men jag menar, man har barn, då kan det inte alltid vara fint överallt. Utan då får man liksom stå ut med lite skit i hörnorna. Men jag ska inte ljuga, för jag... Ja, som sagt, jag plockar undan efter mina barn. Men lite skit. Jag är väl en sån där medelperson ungefär. Ja. Det var väl de frågorna som... Kom, tror jag. Jag ska titta. Och nu fick vi en kommentar till från Matt. Och vi är... Josefin är 19 och jag är 22... Det är 24 menar jag. Hur känns det på barn i era ålder? Är monster bra för graviditeten? Observera att jag är inte gravid. Det är min mellersta syster Jenny som är gravid och hon dricker inte monster. Och jag fick barn när jag var 18 år. Och det känns för jävla bra. Det tråkiga var att kanske det är ingen som tror på när man är så ung att man ska klara det. Och det är dittan och dattan. Men det har gått jättebra. Och det känns fantastiskt bra att ha barn i tidig ålder faktiskt. För jag tror många klarar av det galant. Fast många inte tror på det. Det var väl ungefär vad jag hade att säga på de frågorna. Nu gjorde jag frågorna jättesnabbt. Men det är bara att fortsätta kommentera om ni vill ha mer frågor. Eller mer svar menar jag. Så nu har det så bra så länge. Hej!